Kim Hedström sin medicin, dronabinol. Främst så ska den lugna ner mig. Den är dels smärtlindrande mot värk som jag har, huvudvärk och migränen. Den fungerar även rogivande som hjälper mig att sova bättre på natten. Han har prövat många mediciner tidigare mot sin ADHD och sin migrän. Ingen har hjälpt. Men i juni åkte Joakim till Tyskland och fick cannabismedicinen dronabinol utskriven av en läkare. Varför var du tvungen att åka till Tyskland? För att det är oerhört svårt att få kontakt med läkare i Sverige som har kunskap om cannabisläkemedel. Sen är det oerhörda väntetider rent generellt för att få träffa läkare i Sverige. Det var förra året som Läkemedelsverket godkände att Joakim skulle få ta med sig cannabisläkemedlet in i Sverige från Tyskland. Men när han kom till tullen på Arlanda så var det ändå stopp. Han misstänktes för narkotikainnehav och dronabinolen beslagtogs. Jag blev orolig efter tullförhöret när de sa att nu tillkallar vi polisen för det här är inte narkotikasmuggling. Och då frågade jag givetvis, börja fråga en advokat om råd vad jag ska hitta på för något. Och de sa att det får du fråga polisen om. Men häromveckan avskrevs till slut brottsmisstankarna. Han fick tillbaka dronabinolen som nu räcker i 30 dagar. Och efter det lär han veta om den funkar. Han bara hoppas slippa åka utomlands efter medicin i fortsättningen. Förhoppningsvis kan jag få tag i en svensk läkare som är villig att hjälpa mig. Det är min förhoppning. För att det kostar oerhörda pengar att åka utomlands.